Tack så mycket. Tack så mycket. Men det var ju fantastiskt. Men något så tjusigt. Tack så mycket. Ja, men du måste ta kort med det också. Ja. Absolut, alla vänner, fram med kameran igen. Men då kan vi parlamentariker i fall. Så tar du och håller det med väggen även. Ricka så svarar vi med våra nyvunna. Ja, det här måste vi ta.